En snusdåse i plast. När jag söker på Carl F. Johansens gulsnus så får jag fram det att han är en norsk snus. Men på bilderna så brukar det stå Made in Norway här. Och det gör det inte på den här. Varför vet jag inte. Någon som vet, skriv i kommentarsfältet. Även om det är en 60-talsgrej som jag tror. Och gärna hur det smakar på den tiden. Det är ju alltid intressant.